Mikael Mogren, ditt fönster i Biskopsgården har blivit ett litet samtalsämne både i Västerås med västeråsare som stannar och lite varstans. Vad vill du med ditt folkkyrkofönster? Ja, dels vill jag pyssla lite. Det har varit roligt att hålla på och göra fint. Och sen är det ju ett sätt att prata med någon som går förbi. Jag skriver små meddelanden här och ställer upp grejer. Hur ofta möblerar du ditt fönster? Ja, det beror på dagsformen. Jag brukar vakna på morgonen och känna om jag ska göra något den här dagen. Så det har varit några gånger senaste månaden. För att det har varit olika tillfällen sådär. Finlands självständighetsdag och första advent. Och att det är kyrkkaffe på söndag hemma hos mig och så. Får du reaktioner? Du träffar människor. Du berättade att du hade träffat en dagisgrupp som stod här utanför och tittade i ditt fönster. Ja, det var häromdagen. Då stod en dagisgrupp här och då gick jag fram till dem och pratade. Och då kom det ju fram att inget av barnen visste ju vem John Blund var. Så när jag frågade vad som hände när John Blund öppnade säcken och strör ut sand, så sa en flicka att jo, men då får de ju ont i ögonen, och sa en pojke att då blir de ju blinda. Så att de visste ju inte om John Blund. Det är kanske många som har funderat på i biskopens fönster, John Blund och en giraff. Ja, först var det bara giraffen. Men sen var det så hemska saker som hände i Paris. Jag har ju bott i Frankrike och Paris. Jag tyckte det berörde mig djupt. Så när jag pysslade här så kände jag att giraffen var så ensam. Så då kom John Blund hit också. Och vad betyder de två för dig? Giraffen och John Blund? Ja, här i fönstret så är de ju lite spanare. De tittar på det som händer. Och så är de ju två som är från mitt liv. Giraffen fick jag när jag var i Kenya. Och John Blund var ju mycket av min barndom. Jag gillade John Blund när jag var liten. För han var på Sveriges Magasin. Är det här ett annat sätt att berätta jul, eller vårat budskap? Det är mitt sätt i alla fall. Det är några figurer som jag gillar och de upplever olika saker. Så skriver jag meddelanden till de som går förbi. Och så skriver en del meddelanden till mig utifrån det här. Du får meddelanden? Ja, på lite olika kanaler. Dels på Facebook men också i brevform. Att man har upplevt saker. Och nu är det ju lite insändare och sådär om det också. Mm. Nu är det advent i det här fönstret. Du har en Josef och Maria på väg till Betlehem. Mm. Du har någon gång sagt att för dig är det viktigt att skilja advent och jul. Att man inte gör en mix av alltihopa. När jag levde i USA. Då var ju julen ett så väldigt starkt varumärke. Så folk tog in julgranar i november. Så åkte de ut på juldagen, på kvällen. Så var det fullt med julgranar på garageuppfarterna i villaförorterna. Och julen är ju på det sättet en stor kapitalistisk köpfest. För mig är julen något spännande och mycket djupt. Och skilt från advent och andra högtider. Och för mig är det viktigt att skilja. Det ger rytm i mitt liv och gör det möjligt att leva och gör livet lite spännande också. Att det är olika färger och olika smaker på olika tider på året. Vad betyder julen för dig? Det här med att ordet blev människa. Högtiden för att det gudomliga har fötts till den här världen. Samma värld som jag lever i och samma kropp som jag har mitt liv i. Det är ju väldigt starkt. Och det säger ju att denna världen och min kropp och andra människors kroppar och allt levande har med det gudomliga att göra. Det är ingen motsats till det gudomliga, utan det hör ihop. För denna världen har Gud valt att födas i.